Hej och välkomna! Ämnet för idag är avrundning och först har jag då skrivit ner avrundningsregler så att vi vet hur ska vi tänka när vi avrundar. Och då står det som så, om siffran efter avrundningssiffran är 0, 1, 2, 3 eller 4 så ska vi avrunda neråt. Alternativt om den är 5, 6, 7, 8 eller 9 så ska vi avrunda uppåt. Och då har vi tre tal här som vi ska avrunda till tiondel. Så vi börjar då med den första här då, 58,633. När vi då avrundar så kan vi skriva att ungefär lika med. Och tiondelen, ja det är ju den här siffran då, sexan. Och det jag gör då är att jag kollar på siffran efter, som är en trea. Ja, 0, 1, 2, 3. Vi ska avrunda neråt. Det innebär alltså att siffran sex här i talet ska avrundas neråt. Och det betyder att vi behåller den. Så 58,6. Då har vi avrundat till tiondel och jag har avrundat den neråt. Eftersom det här talet är mindre än det talet. Om vi går till nästa exempel. 12,857. Ska avrundas i tiondel. Det är alltså 8 som ska avrundas. Titta vad finns efter 8. Jo, en femma. Och då står det att 5 innebär att vi ska avrunda uppåt. Så då blir det 12, och 8 ska avrundas uppåt, alltså blir det 9. Avrunda uppåt, ja det här talet är ju större än det vi började med. Här kan man fundera, men varför ska 5 just då så? Jo, det kan ju komma någonting efter. Och då betyder det att det här är ju större än hälften. Annars kan man tänka att 5 är mitt emellan både 8 och 9. Men som sagt, det kan vara någonting mer efter. Alltså har vi bestämt att det alltid är så att 5 avrundas uppåt. Tredje exemplet, 509,981. Ja, vi ska avrunda tiondel till 9. Vi tittar, har det även 8, alltså ska vi avrunda uppåt. Och då kommer det hända lite spännande saker här. Om jag avrundar den uppåt så blir det 10. Så innebär att jag måste skriva en nolla där. Men 10 spiller ju över på den, som också blir en 10. Som spiller över på den, så det här blir faktiskt 510. Komma noll. Och här vill jag poängtera att i och med att vi ska ha tiondelen så måste vi skriva komma noll. Vi skriver inte 510. Vi skriver 510, komma noll. Så att i och med att vi har 9 här så kommer det bli nolla kvar där ungefär som inte står 10. Men då spiller 10 över där på den 9 och sen spiller det över dit. Så då blir det 510,0 när vi avrundar till den tiondel. Det var det första om avrundning. Vi ska komma med fler exempel lite senare.